Alltså jag såg ett inlägg på Instagram och så tänkte jag, ja, vad skadade det att söka? Först tänkte jag att jag skulle aldrig komma med liksom. Jättekul, alltså det var verkligen superhäftigt. För att jag visste ju ändå att det bara var 100 pers som skulle få vara med. Jag blev jätteglad, så att jag typ direkt bara tackade ja till platsen. Jag blev jätteglad och så här bara, ja men gud vad härligt, för då kanske man kan få lite bättre koll på vad det faktiskt är jag ska söka för alla. Jag har hört ordet ingenjör 100 000 gånger, men jag vet ju inte vad det innebär egentligen. Jag tänkte en möjlighet att träffa massa andra människor som har samma intresse och förhoppningsvis hjälpa mig att få lite mer översikt över vad jag känner att jag vill hålla på med i framtiden och så. Det här är ju en hel upplevelse. Man får se skolan, man får se miljöerna, man får träffa på studenter som faktiskt pluggar. Och då får man ju en bättre förståelse för hur vill jag liksom forma mitt liv och hur vill jag forma mina studier. Innan var det typ teknisk design som jag var inne på. Men nu så är jag jättesugen på typ automation och mekatronik, tycker jag verkar jätteroligt. Så jag tänker, alla program verkar så intressanta. Jag är ju typ så här, ju mer jag pratar med folk desto mer känner jag att jag kan gå allt liksom. Jag har pratat med andra, sett deras perspektiv, sett att så här, ja men det finns massa tjejer som faktiskt går utbildningar och det verkar inte så läskigt som jag kanske trodde innan. Alltså det här med data, IT, alltså jag har ju tänkt innan liksom, men programmering kanske inte riktigt är min grej för att det är lite grabbigt liksom. Men nu när jag får testa på det så inser jag att jag tycker det är jättekul att hålla på med. Jag trodde programmering var att sitta i ett mörkt rum och programmera. Men nu när jag ändå sett så här, vara ingenjör, alltså man kan vara alltså allting, du kan göra vad du vill. Du kan forma alltså framtiden hur du vill.